Hej, Charles här. Jag tänkte jag skulle visa piperna som jag har superrea på. 169 spänn, helt oslagbart. Det här är gnagarpipan, som man kan även göra lite fågeläte med. Sen har vi klassisk harskri. Sen har vi en pipa här med dubbla membran, dubbel kanin. Så passa på och köp din pipa innan redan.